Välkomna till målarhörnan. Här pysslar man med ytbehandling. När man är alltså klar med det man har slöjdat, då går man till ytbehandlingshörnan, det vill säga målarhörnan här. Och nu ska jag visa i den här filmen hur man ska bete sig här. Vi går och kollar vad som finns. Här till exempel har vi en kartong att blanda färg i. Jag ska visa hur det funkar sen. Här har vi hobbyfärg. Här har vi lite pappershanddukar. Det kommer behövas. Här i de här flaskorna har vi något som kallas för bets. Det är också en slags färg. Det blir jättesnyggt. Här har vi linolja. Finns i den burken. Och trälack. I den burken. Sen till vänster här så har vi penslar. Två olika sorter. Gula penslar till färger. Både hobbyfärg och lack. Och bets. Och så har vi oljepenseln. Den är till linoljan. Här har vi lite glasburkar. Som man har bets i. Innan man börjar måla så ska man tänka på säkerheten. Här kan du inte skära av dig fingrarna. Men du kan däremot bli väldigt kladdig och geggig och få massa stänk på dina fina kläder. Därför finns det förkläden. Och här brukar det hänga ett par stycken förkläder. Men om du inte hittar några här så finns det borta i rummet med hörselskydden. In till höger där hänger. Ja, hur gör man med de här? Jo, jag kör. Men gud vad stor den är, det här går ju inte. Nej, men titta här. Då har man två snoddar här. Då drar man i dem. Så åker förklädet upp. Mycket praktiskt. Mycket praktiskt. Så. Nu ska vi måla. Ja. Nu har jag gjort två stycken jättefina. Som vi ska måla och lacka och olja. Så vi ser hur det blir. Vi börjar ta lite färg på den här tycker jag. Jaha, då ska jag först måla med lite hobbyfärg här, tänkte jag. Då ska vi ha, vad ska vi ha då, vad ska vi ha då? Då vill jag ha grön, det är snygg. Ja, då tar man bara burken. Så, öppnar. Tar man sig en pensel. Och det står på hyllan här också, hobbyfärg, gul pensel. Och så direkt i burken. Doppar den. Det räcker med att doppa liksom. Bara toppen. Det är den du använder när du målar. Bara toppen. En del vill gärna doppa hela penseln och halva armen. Men det är onödigt. Det är bara den yttersta stråna på penseln som man använder. Så. Mår jag på. Oh, så snyggt. Men grön alltså. Nej. Rosa. Rosa. Rosa ska vi ha. Det ska vara rosa på sidan där. Men nu har vi ingen rosa här i målarhörnan. Då får man ta och blanda, helt enkelt. Jag lägger den gröna penseln där så länge. Nu ska vi se, nu ska vi blanda en färg. Då behöver vi en äggkartong från lilla lådan här uppe. Och så behöver vi, vad blir rosa nu då? Röd behöver vi. Och vit. Eftersom man använder ganska mycket vit här i slöjden så har vi en stor burk med vit. Och så ska man blanda. För vit plus röd blir rosa. Och då häller man den röda färgen i. Nej, kanske inte så bra. För jag tänker man vill ha vit sen då. Nej, just det. Det är därför vi har den här. Man blandar i den här. Och för att vara extra försiktig så att det inte blir en massa röd färg i den vita och en massa vit färg i den röda och så vidare. Då får vi använda oss av flera penslar. Tre stycken, närmare bestämt. Då fiskar vi upp lite vitt med en pensel. Skrapar av här. Sådär. Ta lite till. Man behöver inte ta så mycket liksom. Den var vit. Lägger vi den där. Då tar vi en pensel för det röda. Fiska upp lite med en pensel. Skrapa av. Skrapa av sådär. Kanske blir snyggt. Och sen så tar vi den sista rena penseln. Och den blandar vi med. Och samma pensel ska vi måla med. Gud, så snyggt!
lite mörkrosa kanske. Ja, lite mer vitt måste det vara. Då tar vi vita penseln och så fiskar vi upp lite till. Vi kanske lägger det där så att det inte blir så giggigt. Så, ska vi se. Åh, vad snyggt! Så, då blir det rosa där. Toksnyggt! Framförallt ihop med det gröna. Perfekt. Ja, då har vi målat med sån färg. De här penslarna ska vi tvätta sen. Om det är så att man ska hålla på mycket och måla, då är det lika bra att tvätta penslarna på en gång. Faktiskt. Och ställa tillbaka sina färger, det är viktigt. Och den här, och när man är klar med rosa, vad gör man med den? Jo, då slänger man den i stora skräpkorgen. Klart. Nu ska vi måla med betsfärger. För hobbyfärg, det täcker. Om man till exempel har bränt någonting med brännpennan, det är också en form av ytbehandling. Då syns inte det när man målar med hobbyfärg. Så vill man att det ska synas, då får man använda bets. Och det kan vara lite svårt att se på bets hur det blir. Om vi tar till exempel gul här. Det står gul på den här flaskan, men det ser ut som brunt vatten som man hittar i dike. Men när man målar med den här färgen så blir det liksom den här färgen. Det blir lite gyllengult, plus att träet syns igenom. Och skulle vi ha bränt någonting här, då syns det också igenom. Det blir väldigt snyggt, framförallt en trä och sådär. Vi provar. Ska man måla med bets, då är det ny pensel igen. Ren och fin. Och så ska vi ha en glasburk. Som är ren. Ta bort korken. Häll upp lite grann. Det spelar ingen roll hur mycket du häller upp. Man behöver inte hälla upp så himla mycket. Det räcker kanske med ett finger upp ungefär. Och så kör man penseln i burken här. Den där penseln har sett sina bästa dagar. Och så penslar man på. Bets är lite rinnigare. Det är ju mest vatten egentligen och lite färgämne. Så det får man också se upp med stänk och sådär. Men det blir toksnyggt. En läcker gul färg, va? Supersnyggt. Bets kan man säkert också experimentera med och blanda lite. Vad händer om man blandar skogsgrön och Karl-Johan-brun? Det kan ni prova. Då kan ni prova det i en sån här burk. Och ta inte så mycket. För nu är det så, om jag har målat klart här nu, då är det massor med färg kvar i burken. Då häller vi tillbaka det i flaskan helt enkelt. Då slösar vi inte på det. Mycket bra. Ställer vi tillbaka den. Jaha, ja. Det var det. För att de här inte ska torka nu så lägger jag dem i blöt. Då ska man skölja på en gång.